3247 i matte 2B och 2BC eller 3207 i matte 2A och 3223 i matte 2C. PEN-karta skala 1400. Så Det är längdskala och naturligtvis har vi eh, Arie skala är i kvadrat då. Och då har vi arja på karta och arja i verkligheten. Det är den som vi skulle leta efter. Så om vi tittar på, det här är 4000 i kvadrat. Eller lika med, inte 400, det var 4000, förlåt. Och det här måste vara 80 och det här vet vi inte än. Det är den som vi skulle räkna. Eh, om vi tar upp A sub b. B, då, A, så b. multiplicerar båda led. Så har vi A sub b. Det där med 4000 i kvadrat. Är lika med 80. Så om vi multiplicerar båda led med 4000 i kvadrat. 4000 i kvadrat. Så har vi, alltså vi är lika med eh, 32, nej eh, 16 gånger 8 blir det <tryk> 6. Nej, 4000 upphöjt till 2 multiplicerar med 80 så har vi oj. 12, 128 gånger 10 upphöjt till. Romanullor har jag en, två, tre, fyra, fem, sex, 7. 7 har jag. 1, 2, 3, En, två, tre, fyra, Ja. Och det här är kvadratcentimeter. Kvadratcentimeter. Så om vi omvandlar den här att varenda kvadratmeter har vi 10 upphöjt till 4 därför att 100 gånger 100, ja 10 000 ska det vara eh, kvadratcentimeter. Så, så att då har vi 128 eh, multiplicerat med 10 upphöjt till 3 därför att 7 minus eh, 4 är 3 Eh, kvadratmeter. Och Frågan är hur många hektar är det? Så har vi har vi fortfarande är lika med 128 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 eh, och vi ser att varenda hektar som vi ser här är då har vi kvadratmeter. Kvadratmeter där, nej, jag ska ta bort den. Så att ni ser det. Jag ska omvandla den. Kvadratmeter. Så varenda hektar är 4 kvadratmeter. Här har vi tagit bort centimeter, så har vi bara kvadratmeter. Nu har vi, vi ska göra om till hektar då. Då har jag 228 gånger 10 upphöjt till 1 egentligen hektar. Därför att 3 minus 4 är negativt 1 eller 12,8 hektar. Om ni har svårt att förstå vad jag gör här, den här i den här delen. För att omvandla centimeter till kvadratcentimeter till kvadratmeter så dividerar jag den med 10 000 Varför det? Därför att 100 multiplicerar med 100. Längden ju en meter är lika med 100 centimeter. Så centimeter, 100 centimeter multiplicerar med 100 till, då är det, 10 000. det är det 10.000. Det motsvarar 10 på ett till 4 som jag har här. Så att jag har kvadratmeter då. Till area, nej till hektar, så det är också 10 000 kvadratmeter per hektar. Då. Så jag dividerar också den här med, med oh, 10.000. Så får jag tolka måtta. Som ni har gjort. Eh, jag tycker att det är lättare att göra på det här sättet. Därför jag ser när jag omvandlar och jag ser när jag uh, uh, får bort uh, den andra enheten på något sätt. Ja, kanske det in, ni har inte jobbat på det här sättet men jag tycker att det är mycket mycket lättare att se och följa hur man resonerar. Jag som lärare skulle vilja att ni ska göra på det här sättet men jag ska inte tvinga er att göra. Ni har annat sätt att göra men ja, lycka till.